Det är på väg. Det sista är bara att lägga in resten av grejerna här. Alltid. Alltid något kvar att lägga in. Nej, Enes. Det var professionellt gjort faktiskt. Ja, det var. Allting på det där passet grejer. Yes. Yes. Det här är första intrycket av Miami Beach. Ja. Äntligen är vi framme. Ja, äntligen är vi framme. Oskar blixtar, orkan, allt. Man ser inte ens ut. Nej. Nej, det är inga bilder nu. Jag bara filma lite den första dagen. Så här ser det ut. Så här. Ja, nej, vi får vänta på filmen. Så här ser det ut här i Miami. Hej, ni, vi vaknade och ätit frukost. Ja, det gjorde det. Nej. Tidigare än vanligt. Det ser bra ut där borta. Ja. Så här ser det ut på taket. Där är det molnfritt. Om det kunde bli så här bara. Då hade det varit underbart. Det finns lite öppningar. Ja. Det är en optimist, det är bra. Det gillar jag. Ja. Det är värsta fan för att komma på tre. Ja, det får vi. Ja. Frågan är, var kommer vi att bränna oss? Var? Var på kroppen? Är det på låret? Är det på fingret? Ja, någonstans. Så vita som vi är. Någonstans är det. Vad är det här? Här är vi, vi ska gå till stranden. Ja, hur varmt är det idag? Det är varmt där. Det är varmt varje dag. Det är varmt där idag då? Ja, det är 35 grader Celsius. Fahrenheit. Nu då? Nu är vi, nej, det är fel. Nu är vi stranden. Ja, nu är vi stranden. Nu ska vi hitta våran plats här. Ja. Med gratis handdukar och solstolar. Allt möjligt. Det är beach så långt ögat når. Ja. Vad ska man göra här? Ja, bränna huden lite. Ja, benen. Jag ser ingenting, jag ser bra ut. Där, 11. Där är våra solstolar. Där är solstolarna. Ja. Det är dit vi ska gå. Spring, spring, spring. Spring. Vatten det är. Vad fint, det är genomskinligt. Ja. Det är inte ens blått, det är genomskinligt. Vet du vad skönt? Ja. Värsta skönt. Värsta. Det var glas där borta, nu är det inga glas längre. Nej. Det är genomskinligt. Grymt vatten. Ja. Det här var finaste vatten jag har sett. Ja. Hoppa i då. Hoppa, jag får se, jag filmar. Doppet. Första doppet. Första dag. Vi åker inlines i Miami. Känns det då? Ja. Nu är det i alla fall lite kallare. Annars går det inte att åka inlines. Det går bara nu. Och vi ser här när vi trixar här i Miami. Vid palmen. Trix. Ja, det var bra. Vi måste visa att man kan åka vid stranden också. Åk då, åk. Ja, inte där. Nej, framåt. Här.
Vi måste visa en falsk värld att man kan åka vid stranden. Vattenland. Ja. Oj. Det gick snabbt. Det gick snabbt det också. Det var helt okej. Ja, ja, bra. Ja. Absolut. Nu ska vi åka till Aventura Mall här. Ska vi se vad. Ja. Många som skiter här. Och vi ser på dina tricks. Questo a me non mi ha servito. Det är den här grejen som vi gör. Ja. Ja. Jättebra. Ja. Ja, det ser jag. Jag hörde väl lite av Harry Krishnas. De är överallt de där, ja. Överallt. Ja, så här. Här är det bra. Ja. Ser man den i bitarna. Kom igenom där. Oj, baklänges. Jättebra. Jättebra. Oj, här kan man se lite av strandviken. Nej, vi är inte norra. Norra delen. Man kunde inte åka inlines. Man kunde inte åka inlines där borta vid vattnet. Vi får åka vid det här vattnet istället vid vägen, men här är ganska brett. Här är det rätt skönt att åka ändå. Den här stranden tar aldrig slut. Nicky Beach. Nicky Beach. Nicky Beach. Vad sa du? Vi väntar på den här prime fish. Prime burger. Fresh fish. Fresh fish. Hur var det här? Är det? Så kände du komma in i det här? Det här blir spännande. Nu har vi beställt två stycken tallrikar med sea bass med asiatisk flavor. Ja. 42 ja. Ja. Och se, utan taxis. Utan med ramlösa. Så det här går lite på $200 totalt. Ska jag tänka. Var det ingen mat? Ja. Ingen mat. Vad fick vi för vatten? Vatten, $100. 100. Ingen vatten. Okej, här har vi maten. Det är den vi har betalat $42 för. Inga pommes frites eller något. Var det gott det här? Så får vi se här. En stor lugga som mig. Var det en lyxlugga eller var det inte det? På mina såg det gott ut. Ska vi se Kapten Hook här. Oj. Så.
människovänlig. Hopp, vad gör du? Hopp ner i havet. In i havet. In i havet. Vad säger jag? Hopp ner i havet. Det är så konstigt bakifrån. Ja. Landet. Ja. Här har vi en kilometer och buss. Det är bara en halvtimme. Så nu går vi in. Hej. Är det bra? Kolla i sig. Det är så här mangon ser ut i Florida. Mango? Ja, nej, ingen mango. Varför ser jag mango hela tiden? Det är för att den är så stor som en mango. Det är en avokado. Det är ingen mango. 3 sekunders video igen. Tio, kom igen, en till. Pusha. Mm. Det är för stranden. Ja, vi är redo här. Vi ska gå till stranden. Så. Ja, just det. Det går. Snyggt! Ja. Det till dig då? Ja, nu har jag på det. Det till dig då? Ja. Fotbollsplanen. Första filmen. Det där är aloe vera, så ska jag filma där. Och så kaffe. Jag är tillbaks efter 10 timmars flyg från Miami. Det är dags att äta lite thai. Ja, shit, att jag ens kan stå på benen. Ja.
Vad var bra, vad var dåligt på flyget då? Vi satt bredvid Latifi. Ja, det gjorde vi. Vad var mer? Du frös. Jag frös jättemycket. Du hade inte fliser. Det var jättekallt. Ja. Jag hade inte fliströjan. Maten var sämst. Ja, maten var äcklig. Norwegian. Ja, Norwegian. Ja. Ingen benutrymme. Nej, exakt. Fick inte gå på toaletten. Nej. Ingen toalett eller? Nej. Dålig mat. Mm. Ja. Någonting var dåligt. Ja. Okej, nu får vi inte sova än. Ja.